Det här är jag nu på Stena Lines nya The Reef Bar som de påstår är karibisk. Men vad många inte vet är att jag är något av en karibienexpert, en karbiolog. Karibisk drink, har ni det? Ja, kika vad vi har. Bra. Fler karibiska drinkar. Karibisk design. Det finns. Bra. Karibisk mat. Ja, finns. Karibisk flytväst. Bra. Ja, det ser bra ut det här, men någon karibisk personal, det har ni inte. Wow. Ja, mer karibiskt än så här, det blir det ju inte i Göteborg.